Då ska vi se. Hur stor är ökningen i procent? Då pulsen är 150 slag per minut. Och då har vi förändring. Dividerat med ursprung. Förändring här, den är från 65 till 150. Så vi har 150 minus 65 där. Och ursprungsvärdet är 65. 150 subtraherat med 65. Det är detsamma som 85. Genom 65. Och det här går ju att förkorta. Men nu räknar jag det här direkt. Sådär. Och då får jag det till ungefär 1,31. Det vill säga 131%. Så svar. Det är en ökning med 131%.